Numera arbetar Yvonne Ryding som konferencier och driver även en egen hudvårdsserie. Hon är i höst också aktuell som en av deltagarna i Sveriges mästerkock VIP på TV4. Nyligen drabbades hon dock av ett bakslag. Det är på Instagram som Ryding själv berättar om sin olycka som ledde till att hon tvingades med ambulans till sjukhus. Ja, vad ska man säga, skriver Ryding och fortsätter. Söndagen började med en saltomortell på tomten och bryter handleden. Så klantigt. Ryding förklarar för Aftonbladet att hon fick hjälp av döttrarna och att de till slut inte såg någon annan utväg än att ringa efter ambulans. Nu har hon opererats och passar på att tacka personalen på Mälarsjukhuset i Eskilstuna som hjälpte henne. Men inom en vecka, utan specialförsäkring, har jag fått hjälp och är idag opererad av bästa gänget på Mälarsjukhusets operationsavdelning av ortoped Rickard Blomstedt och hans gäng, Toto, Pia, Fredrik, Louise. Ni är guld värda, stort tack till akuten på Mälarsjukhuset för all hjälp i söndags, skriver Ryding på Instagram. Hon berättar också att hon ska vara med i Nyhetsmorgon under lördagen. Förmodligen kommer Ryding där också att prata om Sveriges mästerkock VIP, som börjar på måndag i samma kanal. Där tävlar Ryding i köket mot bland andra friidrottaren Erika Johansson, som också var med i samma Let's Dance-säsong som Yvonne, politikern Gudrun Schyman och konstnären Elsa Billgren.